som en glass. Och skojgröt. Nu var det, tog du allt? Aha. Då är det här. Så. Hon kommer till en annan som hon snackar om. Så, bättre. Jag var så himla taggad på att köra över en annan kompis. Alltså som jag inte ens har lekt med. På länge. Alltså jag vet inte hur länge sedan. Men hon dumpade sig mig för en annan vän. Som jag... Som vanligt så dumpar alla mig. Förutom Linda där. Alltså hon skriver på en lapp. Förlåt, jag vill inte såra dig. Men... Det är inte meningen att såra dig. Ja, men jag visar ut dig mot den här personen. Det här. Mm. Jag kommer aldrig förlåta henne. Aldrig i mitt liv. Jag tänker aldrig säga förlåt till någon som gör något sånt mot mig. Och så skriver hon en lapp till henne och säger att hon... Säger hon att hon ska säga något till henne. Vad har jag gjort? Exakt. Alltså jag är sur. Såklart att man blir sur. Vem som helst blir sur att man blir ersatt. Jag ska inte säga förlåt för det. Det är liksom inte jag. Det är liksom hon. Om det är du som ser den här, då kanske du vet varför jag säger det här. Men jag säger inte namnet. Alltså det sårar verkligen mig att man bara, ja men du ska säga förlåt för jag har inte gjort någonting. Det är lite konstigt där, va? Ja, i alla fall. Man skriver inte på en lapp. Varför tar man inte face to face? Alltså, öga mot öga. Hon säger mot öga mot öga. Hon skriver inte på en lapp. Jag säger alltid öga mot öga. Eller via sms. Mm. Om jag inte dör. Alltså ni fattar inte hur länge jag kommer vara sur på henne. Alltså ni fattar inte hur länge. Jag svär. Snart. Men det gör jag inte. Det är så jäkla trist. Jäkla. Ja just det. Så fort hon har ätit upp ska vi in till mitt rum. Jag har ätit upp. Nu ska vi in. Jag ska gå och lämna grejer. Du får följa med faktiskt lite här. Ja. Jag kan ta den. Oj. Jag kan ta skräpet. Ni får inte se. Nej, ni får inte se mig när jag ser ut så här. Nej. Det är sant. Alltså henne så var det kaos. Alltså jag började borste, seriöst. Det är kalabalik. Kalabalik! Det ser ut som en jävla aftmaskin. Det är sinne svärder ut. Ja, det är det jag redigerar på. Så. Förlåt för att du svärde, men de menar lite det. Så. Ja, men okej, då får man... Jag har hört folk. Jag har hört Jocke... Ja, jag vet vilken det är. Jag vet vilken det är. Du menar, har du hört att svira? Can you come to me? Can I take little this? Va? Can I take little this? Nej. Please. Nej. Lämna tillbaka. Nej. Nu går vi in i hennes rum här. Nej! Har du fått en ny madrass? Nej, det är samma madrass. Men vi ska nu fixa lite grejer här i hennes rum. Inte nu. Ja, nu fick ni vara med på storytimen så jag lägger ut den här nu. Hejdå!